Har du kort på väskan? Ja, den här jävla väskan har ju släpat nu, men det var tur att det fanns tis. Det var jättelånga trappor. Jag skulle egentligen ha filmat dem, men det hinns väl inte med nu. Och där är Hanna. Hon tvingar mig att ta trappor och sånt istället för hiss. Tvingar? Ja, hon har hissfobi säkert. Det har jag inte. Jo. Det här är väskan igen alltså. Om man känner på den så här. Kolla, jag kan inte ens rubba den. Ja, bra. Och applåd. En applåd, för favor. Är det våren som kommer? Ja, bye bye. Nu kommer.